Välkommen till Svenska E-Racing och Svenska E-Racing-ligan. Mitt namn är Rebecca Bjurgard och ikväll kör vi på Charlotte Motor Speedway, känd som America's Home for Racing samt The Beast of the Southeast. Och där har vi fyra stycken superiorbilar på insidan som kan samarbeta så otroligt bra redan i det här inledande skedet. Och det är ju starkt besked för Team Superior. Se vad man kan göra mot det då när man heter Alexander Arlsson som är ensam lämnad på utsidan. Så länge bilen är hel så kan det bara långt samtidigt som smäller. Det är Geiros involverad och sen är det där har vi grönflaggen framme. Här har vi då Geiros situation. Ja, det är två stycken Bright X Gamer bilar som går ihop där på insidan. Geiros flyger upp mot muren. Det finns ingenting Alart kan göra där. Det finns ingenting Geiros kan göra åt det där heller riktigt om mästerskapet. Men däremot så går ju Hagman mot en ganska bra chans att ta över tredjeplatsen i det här mästerskapet. Kontakt. I kontakt med den andra. Oj, där oj, oj, var flyger bilen. Var det Hagman som åkte rakt in i depån där efter den där kontakten med Johan Larsson? Larsson snabbt in i depån och kommer nu bestraffas det där. Jag parkerar i Erik Blixts depåbox. Det är Brattberg som egentligen vänder på honom och rakt upp i Arlsson som verkar rädda det där. Men Hagmans mästerskap är över då på grund av att han, Brattberg kör av Larsson egentligen. Johansson kör för ett mästerskap för Novo Mission Motorsports. Hans sista race för det här teamet då eftersom att det är en smäll på banan och Wallin involverad. Solo står på hejdan allt vad han kan här. Vad är det som har hänt nu? Det ser ut som att var det Arlsson och Brostrand som har involverat i den där först där. Behöver ju faktiskt bara hålla sig framför Jansson i det här läget ifall att en gul flagg skulle komma ut som den och gör där nu. Där var den. Var på banan hade vi... Linus Brostrand verkar tappa placeringen här. Kan han ha varit involverad i det här? Eller jajamän, det är han. Ajajajajaj. Tar på banan igen, får lite sladd. Titelkombatanten. Här har vi situationen igen och det kan vi inte beskylla Brostrand för. Och sen åker han rakt in. Unsafe entry på banan där för Gunnarsson. Ut mot start och mål. Linus Broström är vår segrare här i finalen på Charlotte Motor Speedway i Svenska E-Racing-ligans sista race. Men vår mästare heter Alexander Arildsson.